Heroes 1982 till 1992. 10 år av hits. Road, 16 låtar. Och en låt du aldrig hört förut. Europe 1982 till 1992. Deras bästa låtar. Köp den. De stora fundamentalisterna har kris på något sätt. Tänk dig två motorer. Vanlig olja skyddar inte din bils motor lika bra som helsyntetiska Mobil 1. Det innebär att prestandan blir sämre och motorn slits fortare. Mobil 1 däremot ser till att din motor får ett utmärkt skydd mot slitage, mil efter mil efter mil. Margarin, om du bestämt dig för att inte bli fet. Färdiga! Prova den här! Vad är det? Vicks Viking, den nya halstabletten. Så liten! Prova! Du kommer bli överraskad! Wow! Brynt! Dra! Nya Vicks Viking. Överraskande frisk lindring. Sounds crispy. Många tvättmedel smutsar ner vår natur. Men Grumme tvättsåpa innehåller bara ämnen som naturen kan bryta ner. Och ändå blir tvätten lika ren som med vanliga flytande tvättmedel. Så nu kan vi äntligen tvätta effektivt utan att skada naturen. Det tycker jag verkar bra för framtiden. Grumme tvättsåpa. Ren tvätt. Ren natur. En tandkräm och munvatten, tack. Tandkräm för att skydda tänderna och munvatten för fräsch andedräkt. Två i ett nya Teramed Liquid, lättflytande, men utan att droppa. Teramed Liquid, friskare tänder och fräschare andedräkt i ett. Deodorant for men. Axe, because first impressions last. Avsluta Valborgsmässoafton och även inleda första maj med den amerikanska actionfilmen American Ninja som slutar först 1:15.
Och Joey Armstrong som vi nu får träffa, han är en riktig tuffing. Det finns nog ingen som slår honom i närstridskonst och vighet. Vad det nu kommer sig av, det har han inte en aning om. För Joey, han minns nämligen ingenting från sin barndom.